Okej, en rapport från Urberget. Nu är vi nere på biolinje 1 i Henriksdalsberget och de håller på att uppgradera Henriksdal för att installera biofilter, eller nanofilter. Så i de här lådorna kommer att sitta spagettiliknande membran i kassetter hela vägen. Och slutresultatet då, när de har, jag tror det är 14 stycken sådana här bassänger som ska uppgraderas, och så kommer Henriksdals reningsverkskapacitet att fördubblas. Men eftersom Henriksdal måste vara i drift samtidigt som man gör den här uppgraderingen, så ja, då kan man, får man bara ta en bassäng åt gången. Men det coola är att när den här bassängen är klar, då kommer man kunna stänga av de bassängerna som är på andra sidan här, två stycken, och börja uppgraderingen. Anledningen till att jag är här är att jag har ett timelapse-projekt som har stått och tuggat i 2 år. Och det ska väl stå och tugga 1 år till. Så i den här kameralådan som de ska skruva ner nu, för den här väggen ska fixas. Så nu måste jag vara... Får jag stoppa i timelapsen en vecka medan de gör i ordning i väggen? Och det är därför vi är här idag. Så jag har precis varit och stängt av datorn och kameran. För att de inte ska ta skada i flytten. Så den här väggen ska bli fin. Så det är väldigt massa saker. Men det är, gå in på Stockholms framtida avloppsrening, svoa.se. Så ligger en timelapse där. Jag kan lägga en länk i filmen också. Men det var det. En kort rapport från Urberget.